Så var det äntligen dags för det som många skolungdomar har längtat efter länge. Sportlovet. Och nu när vi bor här i Skåne så är det ganska många som väljer att sysselsätta sig med allt ifrån LAN-träffar för de som är spel- och datorsugna, fotbollskupper och mycket mer inom sport och en massa prova-på-aktiviteter, vilket är ju fantastiskt bra nu när det är sportlov. Men för den riktigt inbitna skidåkaren så är det många som tar sitt pick och pack med hela familjen och åker till de norra delarna av vårt land för att tillbringa en vecka i skidbacken. Men det finns även alternativ dit du kan enbart åka över dagen. Jo då, i södra Sverige och i Skåne finns det ganska många alternativ för dig som är sugen på en liten tur i skidbacken och inte vill packa resväskan för en hel vecka. Vi besökte en av ställena dit man kan åka över dagen, Vallåsen, för att höra vad besökarna tycker om de skånska alperna. Men åka skidor i Skåne, funkar det verkligen? Ja, så det är helt fantastiskt för vi bor ju i Malmö. Så det är ju jättenära, vi kan åka upp hit över dagen. Ja. Mm. Nu när sportlovet är så, är det något man kan rekommendera till ungdomar och så kommer hit eller familjerna? Ja, absolut. Alltså det är ganska mycket backar och det är ganska kul. Ja, jättekul. Det har ju varit jättekul. Och hur många gånger har ni ramlat då? Tappat räkningen. Jag har faktiskt bara ramlat en gång. Och efter vi varit på plats en liten stund så märkte vi att ja, vi hade besökare, internationella sådana, ifrån grannlandet Danmark som åkte över till Skåne för att ta sig en liten skidtur. Nej, ja, det tror jag. Meget. Det är nog fede bakker i hvert fall, men det är inte allsamt där åpen idag, det är lite dävligt. Hvor mange ture har vi taget? Jeg tror, vi har været op 11 gange. På, ja, noget af den stil. 11 gange. Og så lidt over på det mindre bakke i starten. Børnebakken, okay. Ja. Jamen, dels er det tæt på København. Ja. Så det er jo rigtig godt. Og så er det rigtig godt for nybegynder. Så det er ja. Derfor, vi tager herop. Der er grill, så man kan grille pølser. Ja, det, er det er jo dejligt. Ja, nej, jeg synes bare, det er at komme. Og vi bestiller på forhånd. Det er vi enormt glade for med skoleklasser, for det er meget tjekket, når vi kommer, og det hele bare klar til os. Jamen, jeg synes generelt, at svenskere, men også her, jeg synes, de har været rigtig søde og rigtig høflige, og jeg synes bare, at de har været rigtig søde til at tage imod en her, sådan, hvis man, når nu man ikke er så god, når man er begynder. Ja. Bland besökarna så fanns det även hela skolor från olika delar av Skåne som passade på när det var snö ute i Skånelandet. Jag kom från Bernadotte gymnasium i Malmö. Brukar ni komma hit ofta till Vallåsen och så om aktiviteter? Ja, vi kommer hit varje år. Varje år med våran kurs inom idrott och hälsa. Jag tycker att det är helt perfekt och särskilt för nybörjare att komma hit och vi som då visar upp elever här, visar den här verksamheten också, att kunna vara här och få prova på. Och testa, så då tycker jag att Vallåsen är ett perfekt ställe att vara på och börja med. Nej, men jag tycker det är bra. Finns backar för alla liksom. Om man nu provar på det här med att åka skidor, om man inte tycker det här är riktigt din grej, vad kan man annars hitta på under sportlovet, tycker du? Ja, vad kan man hitta på? Det finns en massa aktiviteter på enighet och så. Ja. Lite så här aktiviteter på? Enighet, det finns ju boxning, kickboxning, ifall man känner för att träna kampsporter och så. Jag tror att de brukar ha det varje sportlov. Ja. Så att man kan prova på att träna och så vidare. Så. Ja, träna och hålla sig i vädret så att det är kallt så att det blir så kan man ut och åka skridskor eller långfärdsskridskor eller något annat. Någon form av friluftsaktivitet tycker jag är helt underbart. Det är det jag ska göra med mina barn. Mm.
Som sagt, det finns en hel del alternativ i södra Sverige och i Skåne för dig som är lite skid- och pulkasugen under sportlovet. Här kan du se några av de alternativen som vi har hittat när vi har letat runt med skidställen runt om i södra Sverige och i Skåne. Och det finns säkerligen några orter till eller småställen till dit man kan ta sig pulka och skidbackar. Man behöver ju inte köra liksom 100% alpint, utan det ska ju vara kul helt enkelt ut i snön och njuta av det hela. Yes, I'm going.